Hej, jag heter Sanna och jag är lärare och specialpedagog här på Yrkesgymnasiet. Det bästa med våran skola är, tycker jag, att vi är en liten skola. Så hos oss så blir alla elever sedda och vi har jättefina relationer mellan vuxna och elever här på skolan. Våra elever upplever att det är tryggt att gå hos oss och att man alltid har en vuxen nära till hands som kan stötta hela vägen fram till examen. Vi vill att alla som går hos oss ska gå ut ifrån IG Sollentuna med en yrkesexamen, en gymnasieexamen, och att man ska få ett jobb efter skolan. Jag tycker att de eleverna som ska söka till oss, det är de ungdomarna som är sugna på att komma ut och prova sina vingar i arbetslivet. Hos oss är det kul, för här får man både vara i skolan och plugga, och man får också vara ute på en arbetsplats och lära sig hur det funkar i den verkliga världen. Ja, men någonting som är jätteviktigt att poängtera, det är att alla våra elever har ju möjlighet att välja högskoleförberedande paketet. Och då har man ju samma möjligheter som alla andra att söka vidare till universitet eller högskola. Man kanske vill jobba några år och sen plugga vidare. Och då finns den möjligheten även om man går hos oss. Så ingenting är ristat i sten. Alltså, ni vet den här stora gymnasiemässan som är... Lärarna som liksom är... Alltså de är trevliga och hjälpsamma och vill verkligen det bästa för en. Ja, och de är sköna och hjälper alltid till när man behöver det. Ja. Jag tycker det bästa är gemenskapen. Och jag tycker praktiken. Ja, jag heter Rohat, jag är 18 år gammal. Jag går i yrkesgymnasiet här i Sollentuna. Det bästa med el är att man får lära sig hur man kopplar lampor och gå hem till nya kunder och möta dem och verkligen få veta hur det känns och arbeta i det verkliga livet. Det bästa med skolan är eleverna, lärarna och skolkortet, matkortet. Vad får man göra när man går in? Ja, man får gå ut och känna på det verkliga arbetslivet. Sen får man koppla elcentraler och sånt. Och lampor och uttag och allt möjligt. Hej, jag är Victoria. Jag går i vård och omsorg. Och jag är i mitt sista året här. Man spenderar väldigt mycket tid på praktiken. Det är ungefär 60-70% under 3 år. Och då tar man hand om de äldre faktiskt. Då hjälper man dem med att leva sitt liv. Alltså, vi bara hjälper dem till exempel med matning, vi hjälper dem att förbereda sig för dagen, vi hjälper dem att lägga sig. Om det behövs, vi hjälper att mata dem. Vad mer? Vi försöker och hjälpa dem också att de ska inte ha tråkigt under coronatider. Och ja, om det var inte corona, så då var det också att vi försökte att hitta dem på aktiviteter och så vidare. Ja. Bästa saken här är att man får hitta sån här empati till andra människor. Så det är omöjligt att inte hjälpa. Till exempel, just när jag var yngre så jag bara gick bredvid de äldre och så vidare. Men just när jag ser någon äldre eller någon som behöver hjälp, så jag springer där direkt. I skolan då är det bästa lärarna. Alltså man får snacka med dem som är vanlig människa. De är inte så här att du måste ha respekt till mig. Medan man får prata med dem som med vanlig människa, som till exempel i min ålder. Alltså de försöker vara kul. I framtiden jag tänkte vara en undersköterska. I sjukhuset eller sjuksköterska med specialisering i psykisk sjukdomar. Hejsan, jag heter Eymantas. Jag går i bygg. Ja, du får göra allt möjligt. Du får bygga väggar, du får lägga plattor, du får inredning i lägenheter, bygga hus, alltså du jobbar utomhus också. Gräva i marken om du vill det.
Ja, det mesta med skolan är att den är liten och man känner alla. Och det är ingen som blir utanför. Ja, det roligaste är att du får praktisera det mesta av din skolgång. Så du får lära dig hur det är att jobba på riktigt. Hej, jag heter Andrea Gustafsson Modell och jag jobbar på barn- och fritidsprogrammet på IG Sollentuna. Ja, man blir, när man är färdigutbildad så blir man barnskötare eller assistent. Man kan jobba på förskola, i skola och på fritids. Jag är förskollärare och jag har jobbat i 30 år ungefär. Och jag har jobbat i förskola, i förskoleklass, på fritids och så har jag jobbat som personlig assistent. Ja, absolut. Man kan ha praktikplats i skolan eller i förskolan på fritids. Ja, det är väl de flesta som har sina platser på de ställena. Och vi på skolan hjälper till att fixa praktikplatser. Ibland har vi också elever som själva vill och fixar egna platser nära där de bor. Man behöver ha ett stort intresse för människor. Vara intresserad av barn och barns utveckling och barns lärande. Ja, man lär sig väldigt mycket om kommunikation och demokratiska värden och etik. Jag heter Fatima, är 19 år och går yrkesgymnasiet. Där vi får hämta våra egna kunder, vi får öva på dem. Vi får praktisera ganska mycket. Man får lära sig olika klipptekniker, hur man färgar och så. Det är att vi har ganska mycket praktik och vi får komma ut i arbetslivet och vi får känna på hur det känns. Men det är jättebra. Vi har, alltså våran lärare är jätteduktig och vi hjälper verkligen till och man får jätteroliga praktiker och sånt. Någonting annat som är bra är att man har ett väldigt stort, alltså man kan välja att göra mycket grejer senare eftersom man läser väldigt mycket om service. Och det är bra med praktiken också för att man får lära sig hur man ska jobba i butik och hur man bemöter människor. Alltså liksom istället för att gå typ ett samhällsprogram så lär vi oss nu hur det verkligen är i arbetslivet så vi verkligen är redo. Istället för bara sitta i skolbänken och läsa så är det jättebra att man får variera. För då man längtar till skolan när man går på praktiken och sen när man går i skolan längtar man till praktiken. Jag vill jobba i butik för jag tycker att det är kul att bemöta och hjälpa kunder. Alltså jag älskar att möta nya människor och jag är väldigt social av mig. Och jag vill ju gärna starta ett eget företag och det kommer vi läsa lite om. Det läser man lite mer om i tvåan och trean. Och sen det finns något annat som är lite utanför handels men det hjälper till i handel för att i handel får man också lära sig läsa av hur människor fungerar och om de kanske vill ha hjälp eller inte ha hjälp och sånt. Så jag tänkte besvara lite av de frågorna som vi har fått in mycket nu under året och som jag vet att många undrar när man ska välja gymnasium. Så jag tänker vi ta dem på en gång. Här på skolan så har vi matkort där vi har samarbete med några restauranger som ligger i närheten. Så man får ut och välja helt själv helt enkelt vad det är man vill käka den dagen. Många av våra program och många av de branscher som programmen tillhör till kräver körkort vid anställning. Därför hjälper vi våra elever att skaffa körkort när man blir 18 och går hos oss. För de programmen som behöver det och annars kan man välja en utbildningsresa. Någonting som också är väldigt viktigt är att man kan ta sig till sin praktikplats, ta sig till skolan eller till studiebesök och liknande. Och därför erbjuder vi alla våra elever busskort. Och dator, också någonting som alla elever får hos oss. Senaste HP eller Dell är väldigt vanligt. Många frågar oss om man själv behöver ha kontakter för att få en praktikplats. Och det stämmer inte, utan vi har APL-samordnare på skolan som jobbar ständigt med att driva in nya företag och kontakter och samarbeten för att våra elever ska ha grymma praktikplatser. Så det är ingenting man behöver tänka på själv.
Beroende lite på program så finns det väldigt många olika yrkesmöjligheter och yrkesvägar att gå efter man har gått hos oss. Både inom det yrket som man har lärt sig, men också om man vill göra något helt annat. Kanske plugga vidare eller plugga till något annat. Så alla dörrar står fortfarande öppna. I och med att alla våra program kan också bli högskolebehörande så behöver man inte välja hela sin framtid nu när man börjar gymnasiet. När man går hos oss på våra lärlingsprogram så blir det ju så att man är ute mycket på praktik och då behöver man ofta lite mer pengar att köpa lunch och stå för. Och därför erbjuder vi också lärlingstillägg som man får på sitt CSN. Så det är 1000 kronor extra på sitt CSN som man får varje månad om man går hos oss. Vi har en väldigt god och härlig stämning på skolan mellan både elever och elever men också mellan elever och lärare. Det är ju så att sin yrkeslärare har man oftast bäst kontakt med. Det blir ju även ens mentor både i skolan men också i sin yrkeskarriär och genom sin karriär. Så vi har en väldigt härlig stämning mellan elever och lärare. Vi är väldigt en väldigt små skola så att vi kommer väldigt nära varandra vilket vi tycker om. Programmen vi har här på yrkesgymnasiet i Sollentuna är bygg, elektriker, alltså el, fordonstekniker, alltså fordon, handel, vård, frisör, hotell och turism och barn och fritid. Så det är våra program. De har alla lika mycket praktik och har många olika liksom, yrkesutgångar. Så att, det finns mycket att göra på alla program. Tack för att du har kikat in här på vårt öppna hus. Är det så att du har fått intresse för vår skola eller kanske redan valt oss och vill veta mer, då kan du här nedanför i vår intresseanmälan boka en privat rundvisning eller på våra Instagrams DM, också våra kommunikatörer som ligger längst ner på sidan. Då får du komma, se våra skolor, prata med lärare, elever och få en djupare presentation av skolan. Stort lycka till med gymnasievalet och hoppas vi ses. Ha det bra!